tidning då som så många förut. Och jag tänkte på alla de drömmar man drömt som en efter en har tagit slut. Då såg jag en bild av en flicka med en skottskjuten kråka i famn. Hon springer iväg genom skogen så fort som hon någonsin kan. Och hon springer med fladdrande lockar. Hon springer på tåniga ben. Och hon bönar och ber. Och hon hoppas och tror att det inte ska vara för sent. Hår är så ljust och hennes kind är så flämtande röd. Och kråkan är klumpig och kraxande svart. Om en stund är den alldeles död. Men flickan hon springer för livet. Hos en skottskjuten fågel i famn. Hon springer mot trygghet och värme. Det som är riktigt och sant. Och hon springer med tindrande ögon. Hon springer på tåniga ben. För hon vet att det är sant. Det är som pappa har sagt. Att finns det liv är det aldrig för sent. I vånda och nöd. Jag skakar av rädsla och skräck. För jag visste ju alldeles tydligt och klart att det var bilden av mig som jag sett. För mitt hopp är en skottskjuten kråka. Och jag är ett springande barn. Som tror det finns någon som kan hjälpa mig än. Som tror det finns någon som har svar. Och jag springer med bultande hjärta. Jag springer på tåniga ben. Och jag bönar och ber. Fast jag egentligen vet att det redan är alldeles för sent.